Tjena, tjena. Jag tänkte gå igenom lite grann om hur jag brukar spela matchmaking. För att det är några som var intresserade av vad jag har för tips att dela med mig av. För att man ska prestera bättre i matchmaking. Så jag tänkte bara gå igenom nu när jag liksom med en kväll av CS. Som på det sättet jag lirar. Så det första jag gör är att jag värmer upp. Jag brukar dubbelkolla mina smokes. Så det allra första jag gör är att jag går in på infan, för att det är infan som jag fokuserar på just nu. Jag försöker att inte spela för många maps, för att jag har problem med att komma ihåg för många saker samtidigt. Så jag har begränsat mig mot infan och cash och typ någon till. Så jag går in och aktiverar mitt skript som jag har döpt till offline. Det här är bara så man får oändligt med pengar och kan köpa och sånt. Det underlättar för att träna, och man kan nog klippa såklart. Så jag vill bara dubbelkolla mina smokes nu så att de sitter. Korta smoke. Korta flash. Ser bra ut. Vad har vi mer? Pitsmoken. Den vill jag att den ska sitta. Den ser bra ut. Vad har vi mer för viktiga smokes? Lången ska vi kunna smoka. Den höll. Ser bra ut. Vad har vi mer? Korta har jag smokat. Vi har lång smoke mot sight. Det är den här tror jag. Nej, det är den här. Och vi kan lägga library smoken samtidigt. Det här är bara smoke som jag kollar upp på YouTube. Jag orkar inte sitta och leta fram mig innan. Vilket är helt okej. För att det tar fett lång tid att ta fram dem. De brukar inte vara lika bra som de här researcherna som tar fram de ultimata gör. Och sista är... Den var inte där. Den är här. Archsmoken. Jag kan faktiskt inte hjälpa till med när man ska lägga de här smokesen, utan det är väl mer på känsla som jag går på just nu. Men jag vill i alla fall att de sitter, så att jag inte hamnar i en situation där jag vill lägga en smoke och jag vet inte vad jag gör. Så vi lägger CT. CT nummer två. Vi lägger ruins. De här smokesen är jätteviktiga. Om ni ska lära er någon smoke på införande så är det de här CT-smoken. Och ruins. Jag vill inte se någon sån här som alltså, kan spela med. Så man blir AWP'ad när man ska förbi liksom. Det suger när det händer. Så se till att de sitter. Sen på CT brukar jag lägga lite före intränade nades. Den här och så smokar jag djupt. Den brukar vara lite klur att lägga. Precis, det blir ett gap där. Så den måste jag repetera lite, men jag kanske inte gör den till perfektion just nu. Den såg bättre ut. Och flashen är, om de skulle rusha så kan de ta sig förbi den där målet och så se till att de är vita. När vi går ut och pikar. Och jag brukar alltid säga åt min kompis att lägga en mål på nära också, så att de verkligen inte kan ta sig någonstans. Det är ett enkelt sätt att ta över banan på. Och då kan man lägga den här djupa smoken. Som jag tror jag failar igen. Och pusha ner. Fördelen med det är att då kan man lämna en CT en som står här och håller in på liksom. Se till att ingenting händer, och då kan jag springa till A-sajten. Och hjälpa till där. Superstarkt när man har en AWP och lyckas få en sån situation där de kan hålla ensam. Men det är nadesen, tror jag. Yes, vi har en till nade. Det är fet som jag såg på en YouTube-video också. Lite klurigt att hoppa upp. Så. Och vi lägger den längs den här gula linjen. Och smyger och kastar. Perfekt. Om det är en AWP-are som har blivit skadad från den här vinkeln så backar han ofta hit. Så då kan man nöjda han och få en enkel kill. Det är någon nade sen. Så, då har jag dubbelkollat mina nades.
då ska jag värma upp också. Och det är helt individuellt hur man föredrar att värma upp. Jag brukar till exempel spela den här. Bara för att komma in i det liksom. Så tanken med det här förresten är att jag kommer köra en hel warm-up och sen kommer jag köra en match och jag kommer förklara varenda steg i matchen. Så att ni kan hänga med i vad som går liksom, vad som pågår i min hjärna när jag spelar matchmaking. AK där. Den ska ta på 10. Den ska på... Vad håller jag på med? Den ska på 100. Den ska på 0,5. Den ska på 0,5. Så. Jag bara ser till att öga muskoordinationen sitter. Jag brukar alltid röra mig när jag kör den här så att jag också får träna på att stanna snabbt. Det är ganska viktigt att man kan göra det. Har ni blivit skjuten av någon snubbe som ser ut att springa så är det för att de är jäkligt duktiga på att stanna. Eller för att de har en förbannad tur. Det här är ett bra sätt också att se hur form man är. Den här räknar jag liksom så att jag vet att jag brukar landa på ungefär 50 när jag är helt outvärmd. Och som bäst 70 typ när jag liksom är i topp. Så att jag ser vart jag hamnar nu och sen fortsätter jag träna tills jag kommer upp en minut. Tavlorna, jag glömde minska storleken på tavlorna så det här är lite missvisande. Jag ska minska dem och försöka igen. Den ska vara på 8, så. Nu vart det genast lite svårare. Det här är ett jättebra tecken på att jag måste värma upp mer. Så här vill inte jag prestera i match. Så jag brukar säga att få ut missarna i på träning och mot bottar istället för att få ut missarna på matcher. Det är lite psykologiskt också att man blir lite sur när man förlorar situationer som man borde ha. Bara på grund av att man inte har aimet. Så det är en ond spiral där. Vissa tycker det är skönt att inte spela mot andra spelare när man värmer upp också. Det är en viss prestige liksom att inte bli ägd av någon i DM. Så att jag är lite så att jag blir sur när jag blir dödad om och om igen. Så att jag brukar träna så här. Ibland kör jag DM också. Det beror på vilket sinne man är. Men jag skulle ta bort impact. Så. Show impacts 0.
Oj, de är inte slut. Nu är det slut.
Jag tror vi kör en till. Det verkar som att min dagsform inte är helt hundra. Det kan vara att jag är lite nervös för videon eller något sånt. Jag vet inte. Men det går upp och det går ner. Jag tror det är viktigt att man inte kör samma sak för mycket heller. För det ska inte bli global i CSGO-training som man heter. Utan det ska bli global i matchmaking. Så att det är viktigt att vi inte bara gör samma sak om och om igen. I alla fall inte för länge. Så, vi går vidare. Fortsätter med warm-up. Jag tycker om att spela FFA. Jag tror att jag var rätt så dålig på pistol förra gången jag spelade, så jag vill träna pistol. Oj, allt är fullt. Den här kanske. Nej. HS. Ska spela det. Ja. Det här blir bra. Och jag föredrar FFA för att ibland så om jag kör typ vanlig deathmatch så händer det att man hamnar med ett lag liksom, för man kan inte teamkilla. Så då tar det väldigt lång tid att hitta ett huvud som man kan sikta på. Det är bara det vi vill göra. Vi vill bara få in känslan liksom. Få in koordinationen. Så det är bara att slå på några skön musik och nöta det här lite grann tills det känns bra. Så här är också ett tydligt tecken på att jag inte är helt uppe än. Det är många missar som jag gör. Så det är bra, det är tur att jag kom in lite när jag gick in i matchmaking. Annars hade jag gjort de här skotten i match. Så efter ett tag kommer man in i bara, man känner när det går bra. Och vissa dagar suger man och vissa dagar äger man. Viktigast är att man inte slutar. Fortsätt träna liksom. För aimet är lite grann som kondition, att man måste köra liksom varje dag, annars kommer det gå ner så rätt så fort. Och då är man tillbaka igen på ruta noll liksom. Jätteviktigt att man bara kör hela tiden. Eller i alla fall
dagligen typ, eller försöker köra varje dag. Man blir utmattad också, man kan inte värma upp hur länge som helst på en dag. Som att jag har stora problem med spray. Server is full, okay. Oskön server det där. Kommer vi inte in på den brutal CS? AMDM. Jävlar vad många det är som spelar alltså. Jag hoppar väl in i kö. Så, nu känner jag mig som hemma. Så det var min spray som inte satt bra, så då kommer jag träna på sprays. Känns redan lite bättre tycker jag. Börjar vi känna den rätt så öppen. Så klart kan man inte kräva perfektion. Jag är inte världens bästa spelare, så jag kommer inte liksom one-shotta alla heller. Det kommer. Man måste bara ligga i.
Och viktigaste när man spelar DM så här, så är inte det viktigaste att man får massa kills, utan det är att man tränar på det man är dålig på. Så att jag kommer inte försöka se till att jag överlever alla fighter eller ta bara bra dueller, utan jag ser till att träna liksom det jag känner att jag behöver. Ser här att jag missar mycket med pistolen också, så det är bra att jag ser till att utnyttja det här och träna det jag svarar på. Det här vill jag som sagt inte upptäcka i matchen, att jag är sämst på pistol. Så bara att jag får en dink nu liksom i huvudet, det gör att jag är rätt så nöjd. Får jag två så är det bara extra bra. Det här innebär att pistolrundan så kommer jag one-shotta folk. Nu kommer de i och för sig inte sätta sig och spraya med en Glock, men... Men det är ett bra tankesätt i alla fall. Jag ser nu att jag börjar få in mina HS ganska bra. Stor skillnad från när jag började. Sen är det väl lite diminishing returns också, att få de där liksom allra topp aimet liksom, det tar lång tid. Men att få bort de första missarna, det går rätt så fort. Så att man i alla fall är nära huvudet hela tiden. Han är riktigt stor död. Förstör den andra med AK.
Jäklar vilket one shot han är. Så, nu känner jag mig redo. Vi kör upp en infan. Oj. Så ser vi hur det går. För mig så brukar det vara så att de första, allra första game jag spelar brukar inte gå så bra. Sen typ andra eller tredje game jag duggar det riktigt bra. Så man kommer in i det. Så mitt mål nu i den här matchen är att spela så korrekt som möjligt och använda alla tricks jag vet om för att se till att vi vinner matchen. Kanske förlorar den, jag har ingen aning hur det kommer gå. Jag kommer inte spela på topp eftersom jag kommer att prata under hela matchen, så jag kommer att prestera lite sämre. Men förhoppningsvis så kommer det funka ändå. Och förhoppningsvis så får man några tydliga exempel på vad man kan göra. Det allra första jag brukar göra är att försöka känna hur motståndarna spelar. Om de har någon viss benägenhet eller något sånt. Till exempel om det är någon som spelar AWP hela tiden i warm-up, då förväntar jag mig att han kommer också spela AWP första köprundan. Och så vidare. Så att om de spelar mycket AWP nu så kommer de antagligen bara fokusera mycket på AWP senare. Så nu vet jag att den där killen höll en vinkel mot mid. Det kan vara till exempel om nota B, så kanske han grimsar där uppe och håller den vinkeln igen. Det är någonting som man kommer tänka på när jag pushar ner mid. Hi guys. Yo. Hello. Hello. Let's start 3B. One hiding sandbags. Det är en taktik som jag har sett någonstans, jag kommer inte ihåg vart, men den brukar funka ganska bra. Folk tenderar att pusha B och de brukar inte titta sandbags.
Så nu kommer två stycken beta och en gömma sandbag som kommer förhoppningsvis få många i ryggen. Så jag hoppar in i sandbags nu. Han hoppar in i sandbags. Och jag försöker baita. Nu verkar det som att de inte rushar, så jag backar igen så att vi har mer stöd mot A. En kille plockad A. Vi har pushat ner, jag ser på raden att vi har pushat ner banan, så det borde inte bli B. Sätt på mitt. Så jag tar en passiv vinkel. Jag ser bomben B, eller A. Och jag springer för att hjälpa min teammate. Två stycken är kvar. Och en är appas. Jag tror inte jag kan hjälpa till här. En är okänd, så jag vill hålla bakåt så att ni inte blir tagen i ryggen. Maybe CG1. Där kom han. Sista var appas, vet jag. Vänsterbörken ni. Och nu får ni döda två par samtidigt. Och det är nackdel för honom. Det är någonting som jag alltid försöker sikta mot. Försök alltid att få 2v1s i matchen, för att det är så mycket starkare än en MVN. Så ta till alla trick som man kan för att skapa 2v1s. Nu har de inte råd med rifles, så de kommer antagligen eka, så jag köper en SMG för att få högre kill reward när jag dödar. Och flasha för att se om de har push-up mid. Ingen har push-up mid. Jag har mycket skit på B, så jag kryper B. Jag tror att det är en B-rush. Det verkar som att de höll det, så jag stannar kvar då. Nu är det NK, så om vi spelar standard nu så borde vi vinna rundan. Och det gör vi. Nu skulle de kunna forsa, och jag är lite osäker om jag ska uppdatera till en M4 eller inte. Jag tror att jag inte ska göra det. Jag är faktiskt osäker här vad som är rätt och fel. Men jag förväntar mig att de kommer att ha AKs nu. Så jag kommer dra min poplash i mid igen för att förhoppningsvis få lite damage. Jag kommer nöjda mid också till att börja med. Jag ser en smoke i topp mid. Det är lite förvirrande. Det är nästan skönt för oss. Men då slipper vi smoka av det. Jag resmokar. Det borde jag kommunicera med min teammate om. Jag ser att han har dött B nu, och att min kompis är väldigt upppushad. Så jag tror att han kommer dö. Nu försöker jag molotova B så att de inte hinner in i sajten. Och jag kan pusha så långt som möjligt in i B. Fundera på flashen, men jag vill inte göra det, för jag vill inte avsäga min position. No one is here, watch out there. Same in. Flashing out. Nu pushar jag för info här vid 3v5, så jag vill ta höga risker. Jag vet att en snubbe grimsade på warm-up, så jag är rädd att han håller här någonstans. Fyra skott. Och nu är det fem stycken, så de borde vara här i närheten. Jag gissar att den är boiler. Nu är det en mot fyra, så jag vill bara få ut vapen. Och där failar jag med en spripa för att jag mitt aim är inte på topp. Så det jag borde gjort är att jag borde ha saveat den där rundan, för att vi har inte jättemycket pengar. Someone go away. Let me go away. Heps. With the season. Sure. Det verkar som att de forsar helt, så jag kommer köpa en M4. Om de tar en sight nu så kommer jag att spara. I'm gonna molotov close. Flashar mot rush. Jag vet att den här killen har AWP nu, så jag kommer låta honom göra sin grej. Someone is coming apart in the orange watch out. Jag vill jättegärna rota till A. Can you solo B? Nice. Så han kan sola B nu, då spelar jag A istället. En har dött på A, så jag vill också rota dit. Det verkar som att de har tagit appas. Gröna har en ganska aggressiv position, så jag kommer ställa mig nära honom ifall han dör. Det kan vara folk. Nice.
one is going B. They got B site. They might have an AWP now. He's copying CT maybe. Så jag ska kolla om den är. Just det, var. One mid. Last one is mid. Last coming up top mid. He's going CT maybe. Det här är andra gången de har tagit en site och backat därifrån, så det kommer jag tänka på nästa gång. Okej. Okay. Så de har en tendens att ta över en site och sen backa. En väldigt tydlig tendens. Nu har han inte tid att backa, så att han kommer springa B tror jag. Så Tien borde nu vara rädd att CT är nära. Har han smockat av så kan han gå ruins. Han är inte smockat av, så jag tror inte han... Han kan i och för sig vara tidigt i ruins, men han borde inte våga pusha ut honom. Tja. Banana is up. Nails och köpa en CZ så att jag kan ställa mig close. Jag har nog gått CZ. Watch out for a B rush now, they might try to get to up. I'm gonna molotov close. Jag vet att jag själv brukar rusha B mot AVTS. Så det är därför jag räddat honom också. Tidningar. One is in the... Jag har AVP-spelaren så han får spela B-solo igen. Jag hinner nog. Let's save the op, we got no money. Smoka ni. Mitt mål är nu bara att få ett vapen att spara till nästa runda. Ställer mig på en off-angle. One mid down. Jag lyckas inte få någon. Never pick Valor after I kill one. Så nu har vi Eka, så nu kan vi tjäna på att ta en stor risk. Vad vill du säga? All banana with nades. Ja. Det är något sånt jag pratar om, att vi gör något tillsammans istället för att spela standard, för det är väldigt liten chans att vi lyckas hålla då. Så vi satsar allt på bananrushen. Jag vet att de har inte varit jätteaggressiva på banan, så jag tror att de kommer sitta och hålla i slow med AVP typ. Sorry man. Second mid two guys. Så det var sant att de spelade rätt så passivt. Jag tror att de här tjänar man inte på att pika tidigt mot, utan man måste sitta djupt på sajterna och verkligen tvinga dem att komma in. We need... Buy next. Come with me, Gaps. They are coming, Gaps. Play close with CZ. Move it, son. Så jag hoppar över tappas nu. Från close range, fight. They got second. Second with one. De kan komma upp på början där, så jag håller det. Can you hold balcony for me? We got mid. Oh, top mid. Ja, jag failade HS-et där. Det var smart om jag pikade där, för att de var off-guard. Jag tog en risk eftersom de hade skräpvapen. Synd bara att jag inte lyckades HS-a.
Så vi vet inte vad bomben är. TS vet att de är många på A-sajten, så att jag gissar att den sista T:n har gått mot B. Fast han har inte plantat, han borde ha plantat om han har sprungit B, så det här är något konstigt som händer. Yes, han går upp oss. Nice run. Nice. Så tar det för lång tid för dem att planta, så vet man att det är något konstigt på gång. Det är inte bara, de har inte bara sprungit till den andra sajten. Och det stämmer ju för sig överens med att de här har fejkat väldigt mycket. Så att jag hamnar i en klatsch situation mot de här, så kommer jag förvänta mig att de fejkar. De må ändå ta close. One is close. One smoking. Jag vill hjälpa till, hjälpa gul, så att jag håller mig nära honom. Han verkar ha en bra vinkel, never mind. Banana. Two or three banana. Jag ser att lila på väg. Jag tar en off-angle här i fronten. Jag borde nog spela mer passivt så jag sätter mig kvar. No one is coming in, watch out. One is top banana. Watch out there. Så jag försöker gömma mig så mycket som möjligt. Jag vet att den är polad, det är en dålig död för mig, så jag vill inte stå där. Jag är med och tradar mina kompisar. Och nu har jag fått ner ganska många, så att nu är det lite lättare för mina kompisar att klatcha det här. Det är mitt enda mål. Få ner tillräckligt många människor så att vi kan klatscha. Se att vi har ganska lite pengar, så att det är helt okej att save i en sån här situation också. One quad. En kvar. Sight. Right side. Nice. Så det som är förvirrande där att T:n går ut och tar duellen, medan CT:n förväntar sig att han ska jobba sig och spela efter bombens tid. Guys, stack me. Let me play alone. Så de här spelar rätt så förvirrande, så mot de här så skulle jag hålla vinklar mycket och förvänta mig att de fejkar. Det är det jag läste från dem. Det verkar som att jag försöker någon igen. Sandbags. Kan handla att de inte söker när de ser så många på banan. Nice. One close. Smoke mid. Nice. Let's rot it. Smoke mid. They're probably going here. Det där är fördelaktigt, det är därför oss, vi borde brusha honom. Och det gör vi också. Smart spelat. Har de någonting klart? Jag ser att de sista två är pre-mates, så att de borde spela med varandra tycker jag. Jag hade förväntat mig att möta den andra om jag möter den första också. Boiler. Så eftersom de brukar fejka så förväntar jag mig att de backar mot B nu. Sista apps. Han har 20 HP nu. Lägger. Nice. Det som är, det funkar tydligt för oss med våra ekostrategier, att vi spelar liksom, tar stora risker. Late banana mid, okay?
just make banana mid, please. Och det är någonting som man ska göra även när man inte har ekos också. Om man ligger med under till exempel, så är det smart att ta risker för att kunna vända liksom. Om man inte lyckas vända det, så är det väldigt stor risk att man misslyckas med rundan. Nu är det 2B, så jag kommer sticka till A. De har sett tre granater B också, så att de borde spela. Everyone is pushing bit bread. Kan komma och se det nu. Awesome. One A site. One shotgun in library. Yes, M4 now. 1 second, mate. We got no money. Så här borde han spara, för att en vi fram. Next time, just need me to go. Man spelar rätt så snabba runder också, har jag för mig. Antingen kommer det bli snabbt eller avsnitt. Now we need to force. Det är sant att vi måste force. Under 1500 så har man inte råd att köpa nästa runda om man inte har fet lossbonus. Vilket vi inte har. Så att jag kommer köpa vanlig kevlar, för jag vet att de har AKs. AKs one hittar i huvudet oavsett om man har helmet eller inte. Så att det tänker jag utnyttja. Två av dem går B. Så jag vill inte ta en tidig peak, tror jag. Jag kommer ta en off-angle istället. Jag tittar noga på hur han spelar nu. Spelar han aggressivt, så borde de komma. Yes, han pushade tidigt och dog, så nu borde de komma in här. Det är smoke coming up mid. Det är smoke short and long. Jag har lots of people top mid. Watch out short. Jag tänker ta en risk på att köra den smoken. Två anspas. You have a smoke anyway, he's picking backside. Smoke the bomb, man. Så det var synd där. Jag tycker att det var helt rätt att hålla vinkeln, för jag visste att AWP peakade väldigt ofta. Han re-peakade. Så det var synd bara att jag inte lyckades fånga honom. Vi kör en eka, jag tror att vi har råd att köpa nästa. Nu är jag helt osäker på vad vi ska göra dock. Eller stack vi. Hope they come. Ta en risk igen. Jag har spelat mycket på bananer, vi har haft eko, så det här kan vara ett misstag. Jag sätter andra ved. Det är möjligt från AWP, han är bara taxad en gång. Three people banana. Coming up i. Så den här orange är riktigt duktig av AWP:n. Det är tur för oss. Jag ska spela mot den här. Jag skippar helmet nu igen av samma anledning. Jag behöver pengar till nades, så jag sparar det istället.
Det ser ut som att de tar lången, så jag kommer att spela Appas nu. Grön hade shotgun, tror jag. Han kommer att spela Appas. Man har varit close att man inte kommer igenom mot Avari. Han står väldigt aggressivt. Jag kommer att smaka av honom. De här dubbla, det går taps. Jag kommer att hålla Appas nu. Eller Boiler. I'm watching Boiler. Top right side. One inside. Så att de har pushat ner B, så jag förbereder mig på Toto. I'm not watching Boiler anymore. 9 HP 1. Let me go B. Stay. Ja, han tar mig nu. Trade com. Jag vet att de har smockat av mig. Nice. Hoppade. Så det var smart av dem att lista på mina steps där och försöka ta mig. Det var bra. Trainer kom in också, men de misslyckades. Det var fint spelat. Hade jag varit lite kylig, så hade jag kunnat smyget och tagit en ännu passivare vinkel, typ i Arch eller Library. För att verkligen tvinga dem att gå in, så att de inte kan vänta på att vi kommer att pika. Please don't smoke. Jag vill inte blocka över PN, för det är viktigt att han kommer i tid till dit han ska. Another one. Go be green. Two. Three. Let's be. Go far back on I can't help you. Jag fick kolla till B, så jag kommer tokrusa B. De verkar vara inne i sight. 3 mot 4. Har de AVP? De borde AVP. Det är väl Molotov kvar. Kommer ner där frukt. Jag kan inte kolla någonstans. De har en AVP här någonstans. Första prefire-vinkeln. Andra prefire-vinkeln. Jag kommer inte gå för det här. Mitt mål var bara att se till att de dör av bomben. Can I play MB, please? Ja. Han har inga nades. Jag tror att vårt största problem vi har är att vi blir plockade utanför sajterna. Utan tesen kan liksom bara hålla och få kills på det sättet. Det är ett väldigt enkelt sätt för dem att få fix. Så borde det inte vara. Så sista rundan, jag kommer skippa helmet igen. Can I play B with orange? Or they get some nades? I boost someone city. I boost you city. Yeah, sure. Are you gonna play aggressive or banana, or how are you gonna play? No. Alright, nice. Maybe I'll boost you instead. I got the nades. I can't smoke from city. No, I have a nice spot to play. Det verkar som han har på G. Så jag kommer nida banan. Jag kommer nade banan och så kommer jag falla tillbaka. I'll nade banana first. If it's okay. Sorry, fuck. No it's worries. Not basic, it's fine, sorry. I'm nading and falling back. Okay. One is close banana. Smoke. I'm up there. Second mid one. Two ops. Så jag sätter mig långt bak nu, så att smoke kommer att lämna mig så mycket som möjligt. Nice, I hope they come. Report N. Jag kan få folk upp oss. Nice. Watch out, they just smoked B and didn't come. Nu kommer de ha fokus på en teammate, så jag vill spela close. One more. Det verkar som att de bara sitter och håller. Don't pick them. Let me pick first. No. Yes or no? We shouldn't push. Oh,
Also speed, 50 HP. Jag sa upp. Så nu borde det vara lugnt med mina kompisar på idag. Jag vet inte, jag plantar av, så det var smart. I killed three guys on the same spot, man. Ja, yeah, well played. Guys, rush mid. They will pick mid, I think. We get the kill on mid and we just go straight. Mid or maybe second mid, two mid? No, mid, mid. They will pick mid, man. Just face them. As four. If you pick with four guys, will be just one guy or two, maybe. Vad har gud från Tom Nades? Picking mid. Jag köper kubbar. Vi hoppas att vi inte behöver smoken. Annars kan det vara smart att ta en smoke på laget. Men det beror på liksom hur bra man är. Kör. Nice. Han brockar en bomb. Rush. Var det slang? Go together, left side, left. Titt slang död. Good job. Go. Ta uspen för att han hittar huvudet. Jag vet att det är en A-spelare vanligtvis. Han är död. Så nu borde resten vara B-spelare. Jag kommer ta en HS-vinkel för att jag är usp. Jag ser att en är lib, en är mid. Sista var mid. Fast mid, large P. Orange håller korta nu, så jag behöver bara hålla apps. Well played. Så den där smoken som han la på långa underlättade för mig, för då visste jag vart han stod. Hade han inte lagt smoken, då hade det varit osäkert för mig. Someone goes second mid in control. Go. I'm flashing mid. Nu har jag glömt köpa av. Sorry, I'm late, I can't flash. Jag tänker försöka trada botten här. Jag flashar åt vänster. Försöker flasha in botten. Jumping down. Han verkar inte vara här. Botten ska enter for us. All CT. Jump down. Botten inte. It's one more CT. Tänk om alla två bakom. Han ska pusha. Han har usp, så han kan inte göra så mycket. Jag kan ta det alldeles enkelt. Where is the last? Jag pushar in Ruiz. För att ha en bra vinkel. Sista visar sig över Ruiz. Det är rätt så lugnt. Med tanke på att det är eko. Det är anti-eko. Maybe fast B. Nu ska jag se. De har haft en full eko. De kan köpa M4 nu. Jag köper en AK för att vara säker. What are we doing? Go B fast, go B. Ja, sure. I'm flashing mid. Vi får vänta på att den är CP. Han spelar sight, vet jag. Dör från foot. Kan inte svart från sight. Wait. One ruins. Shot ruins. Så jag, det där var bara fail från mitt aim. Helt okej duell att ta, tycker jag. MVN mot fem stycken är bra. Generellt sett när man möter, när man är typ 2v5 eller 1v5, så vill man fokusera på att få så många MVN som möjligt. Så man vinner. Maybe echo second mid to mid. Try to kill the guy on apps. I go CZ there. Very fast, just follow me. Let's go. Ja, men det är jätteviktigt att man låter teammates kolla strategin om de vill göra det. För att, i min erfarenhet så är det ganska lätt att de blir arga om man inte lyssnar på dem. Så att även om man inte håller med om det de säger, så är det bra att lyssna på dem så att man håller god stämning i laget. Jag sitter red vid appa så jag går ut. Stop the game. Det verkar som han är korta. Det borde vara han då. Jag kommer att planta på short. Play. One shot, short. One coming from mid. And one mid. Coming up mid.
Så målet för den här killen nu borde vara att få MVNs. Så det är bra att han pushar sådär. Nice job. Sen bara otur att man förlorar duellen. Det är så mycket mer man kan göra. Och anledningen varför jag hoppade ut Rappas var för att vi hade fått ett pick på korta, tror jag. Nej, jo, vi hade fått ett pick i boiler. Och jag hade fått en kille korta. Och då utgår jag från att den sista är lången. För att man brukar spela en korta, en lång och en Rappas. Sen var det otur att de hade boost också. Det var lite mer bara att de hade gjort precis rätt den rundan för att counter oss. Så det är bara synd. Han tänker bygga mid, så jag vill inte störa honom. Jag kommer molotov och kar så att han inte kan ta en vinkel. Jag tror att de vill smoka djupt. Jag känner igen den här sträten så att jag kommer smyga fram. Nice. Still peeking. Jag kommer försöka ta med en AK. Jag vill inte spela shotgun. Kan du flash mig in? Shot one. City. I think it's 2MB. Jag håller där CT nu så att kompassen inte ska dö. Jag tror att det inte är någon på B. CT men. Jag tänker utnyttja att han reloadar. Eller vad han gör. You need to smoke CT men. He's half a tree. Jag håller så tight vinkel jag kan om han vill pika. Jag måste ta mig härifrån. Det är en männen då? Jag crashar. Och nu är jag nöjd med min position. Jag håller kvar här. Jag vet inte vart sista är. Jag gissar att han har banan. Ja. Well played. Nej, det drop. One's off. Så jag kände att jag var tvungen att pusha mot AP nu för att vi satt fast på samma ställe. Hade jag suttit kvar så hade vi blivit plockade väldigt lätt från banan. Så att jag ville verkligen ha dueller med AP. Sen hade jag tur att jag pushade precis när han hoppade upp. Nu borde jag bättre lopp. Nu fick jag lite hjärnsläpp, så nu har jag inga helmet. Väldigt dåligt. Så jag kommer försöka spela defensivt nu så att jag inte går ut först eftersom jag har så dåligt dålig utility. Axel Appas åt min kompis. Det verkar lugnt. Jag borde spela Appas med honom. Det jag kan göra, trots att jag inte har pushing apps. Honest yet. One shot. I got 15 HP. You can trade me. Let me go first. Let's come back to me. Fuck, this smoke. He's pushing banana, falling back now. 4 HP. Så den där smoken fick CT-spelaren att pusha ner för att han trodde att det var A. Vilket jag hade kunnat utnyttja. Sen var det synd att jag förlorade den igen. Hade jag haft helmet så hade jag säkert klarat mig. Så nu förväntar jag mig att det är en A-spelare som inte har rotat. Han borde sitta djupt, typ pit eller sight. Och nu återigen, sikta på så många MVN som möjligt. En MVN. Jag vet att andra kommer korta. Så måste jag göra det. Vad gör jag? Och sista är libby. Smart om man att ta en HS-vinkel när man bara har 6 HP. Utnyttja det liksom. Då blir det som att man har 100 igen.
Så det var tur att de här två klatschade åt oss. Kan someone drop? Thanks. Jag föredrar att spela med två flashar för att få bort CT, så tvingar de att falla tillbaka från positionen. Typ en flash upp mid liksom, och en flash på lången, eller en flash upp banan och en flash på CT. Nice. Nice. Jag menar som att så gör man den så. I'm flashing above. I'm flashing for you. Mark two guys missing. Go B. Flashing. Flash off on. Dead rooms. Måste kolla boost. Sista A, då kan jag pusha långt utan att möta någon. Så jag tänker att ställa mig på en annan skön off angle. Och flasha igen. Så de hade eko. Jag undrar om de kan ha AWP nu. Vi har vunnit tre i rad, så de har fått mycket pengar för den här runden, så jag tror att de kan ha AWP. Jag kommer försöka spela Appas då, jag vill inte pika mot banan eller mid. För då riskerar att vi fickar dem under AWP. Jag vet att en kille pushade Appas förra gången tidigt, så att... Ja, nu täcker du orange då, sen spelar jag en gång. Wait for me orange, I'm gonna trade you. Jag måste hänga med honom så att jag kan hjälpa. Jag håller här sen de blir aggressiva. Hade jag varit smartare hade jag hängt med orange. Bra, sen tänker jag honom. En lång one short. Så jag kommer ihåg att smocka lången. Här gör man det. Jag är med redo när smocken fyra. I'm gonna smoke long. Where? It's short, it's too short. They are playing close mid. I'm throwing smoke. Throwing a flashbang. Throwing smoke. Jag fejkar åt de andra på B. Försöker hänga med dem. Vi är 3-5, så vi måste hänga tillsammans nu för att kills. On Graves. Sen den andra pushar ner till dig. Folk brukar börja aggressivt där mot fem. Och det är synd då för att jag förlorar den. Det är bra att jag får den igen. Rusa in i Vietnam nu för att kunna få en pick på honom. Jag vill spela med orange, det är smoked up early. Watch out apps. De måste smoka mid. Det är lite rädd här. One is close mid. Han vill jag plocka, så jag kommer smoka upp och flasha in. Han flashar in mid. Så jag kan ha högsida. Och synd att jag förlorar duellen igen. Det är helt okej spelat, det var det att mitt aim är sämre än deras. He's gonna short me. Short now. Sista två B-spelare, så förväntar man att den har spelat CT eller pushat CT och en pushat mid. Det är ganska vanligt. Hörde han spela från lång. Och då vet han vart den är. Och en är korta, han stoppade precis korta. Så han borde sikta på att få MVNs igen. Det här är bra. Nu kommer han att få en MVN. Och återigen, det här är bara liksom aimet. Break mid. Uff, we flash through their smoke. It's one, yeah, it's one right side mid and one left side. We just smoke one side and go. Let's go, let's go.
I'm gonna smoke short really fast, and I'll flash in orange. I'm smoking. Watch out, I'm gonna smoke. Orange. I'm smoking for you. Shot one. And car work as well. We need the molly banana. I'm smoking up short now. I'm gonna flash you, yellow. Flashing now. One long. Han borde ha backat från lagen nu. Stick med. Han är inte backat. Shot. Två vänder bra. Nice. Han är short igen. He might be clear. Yeah, he should be clear. You think so? Yeah. Fuck, he's 1 HP, 5 HP. He's coming arch or something like that. Let's do nade some banana. See if we get lucky. I'll buy next round. Jag vet att de spelade aggressivt förra förra rundan på banan. Jag ska utnyttja det. Död, bra. Köp upp nu. Sannes. De andra har varit molotovade så det är synd. Min, det är bra. Synd att han fick ett hotspå mig. Jag måste stänga med dem här nu för att de är så få. Maybe in the house. Jag vill hålla mid. Här brukar vara en bra vinkel. Har lite hopp så är väl någon stark vinkel. Last city coming short maybe. I'm watching apps, I'm not watching short. He's coming apps. Never mind, he's coming short. Okay. Graveyard, just wait for my... The focus här borde vara att gömma sig. Han vet inte vart Kesen är så att han har nästan ingen chans alls att klara sig. Speciellt inte mot två stycken. Good run. I'm gonna try and up. Det har inte gått jättebra för mig med Akan så att jag kommer testa AWP istället. Se om det går bättre med AWP. I'm gonna peek mid. Jag vet inte om jag lägger mycket nice banan så att... I can flash in orange. Wait. I'm ready. Flashing now. Behind me. Fucking smoke. Det var synd att jag missade den på korta bara. I got 9 HP. Nere på vägen jag har. Let's try to take mid still. I think we can take it. I can flash out purple. Flashing now. One long. It's 2-0. 2-0, could be. City. Synd att jag missade. Last one B. It's 2-2. One long man. Sorry. One bit. Or no, he's not bit. Hör de steppa?
sista helgen. Synd bara att jag missade skotten. Så att det verkar som att jag har väntat för lite på det här gamet. You can fuck them on this. Håll flashen. Fuck, sorry. Jag hörde, what's up with the knife? It's the face. Yeah, that's weird. It smoked early, watch out ups. One shot. Flash it, no? Trade home? Jaha, det var för säkert. No one close B. You want to go? Where is the AVP? Op City. Okay. Grenade! I am throwing smoke. One shot. Utnyttja att jag hade granaten där, så jag får ut när han kastar. Two guys in B, two guys in B, go in. One more is A. Flashing pit. Ready? Just run, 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 flashing. Check pit, man. He's dead. Jag är med på trillen. Nej, vad sist. Jag ser om han kommer pusha nu. Vänta lite så han kommer. One video. Jag tror att AWP är en library. Så jag kommer flasha library. Take point och se om de pushar korta. Han var library, jag kommer planta safe. Och nu vill jag ha MVNs. Och det missade jag bara, men jag visste inte riktigt vart jag skulle ställa mig. Jag har inte råd med både helmet och AK, så att jag prioriterar AK över helmet. Och hoppas att jag kan one-shotta folk. Jag är rädd på AWP:n min, så flashar. Ingen där. Det är smart med. One large pion B. Is it up? Nice. Up down. Så jag pushar hans. Jag vill ha lite off-angle. Jag har ingen där. Klass ute. Jag gömmer mig nu för att spela 10. I'm hiding. Nice. Viktigt att jag inte söker duella med den sista. Han vill ha MVN som sagt, eftersom det är MV3 för honom. Och enda sättet för oss när tiden har gått så långt är att förlora är att vi visar oss för honom. Anna, så jag gömmer mig. Please let me rush me. Tja. Han pickar mid. Han har smoka mid varje gång, så jag tror inte jag kommer få honom. Men inte smaka nu. Watch out apps. Not per second. You have an open this. Wait. Nice. Hans vad? Han håller på bakom för att han kommer pusha. Flashing C3. Two banana. One is taking me up on banana. Jag är så upp om banan. Yeah, he's banan. Don't be you. Peek together. Nice. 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 Nice.
Så första matchen gick helt okej. Jag tyckte att jag spelade ändå helt okej. Det var mitt aim som var den stora svagheten. Förlorade många dueller. Så att det jag tar mig vidare från den här matchen är att jag måste värma upp lite mer, kanske spela retake-server och nöta några timmar extra på DM. Hoppas att ni lärde er något också.